Hello. Tada! Tjena mors! Välkomna till Andreas reseflugg. Jag är fortfarande här ute i Kambodja och letar tempel. Och nu har jag kommit till ett tempel som aldrig blev färdigbyggt. Taua tempel såg väl på skylten bra, va? Men ja, i alla fall så ska vi väl gå en liten rundtur i templet här. Så häng med! På en liten tempeltur. Om du såg förra videon så var jag ju Angkor Wat. Nu har jag tagit mig lite vidare in i den. Det är ju som en nationalpark där med hur mycket tempel som helst. Så tänker jag. Bra för hjärtat. Flåsa lite. Det känns lite som man är i en Tomb Raider-film nu. De gamla Tomb Raider-filmerna. Från tidigt 2000-tal. Men här är vi i alla fall. Jävligt brant här, du. Här ska vi ta oss ner, så du. Jag klarar mig utan att snubbla. Så nu är vi nere här igen. På marken. Och då har vi gjort det här templet också.
Som ni såg i förra videon, Ankervatt, om ni inte sett den så är bara, ja, så gå gärna in och kolla om ni tyckte den där videon var lite intressant, så kör vi, så kan ni se Ankervatt också. Det är liksom liknande det här, men annorlunda. Så ja, så vi får se vart det leder hennes, så att säga. Ja. Tack för att ni har hängt med här i det här lilla templet. Så ja, jag tänkte faktiskt avsluta denna video här. Så tack för att ni har tittat och ja, vi ses i nästa video. Och du är fortfarande kvar i Kambodja. Men vad gör i Kambodja, det vet jag inte. Kanske är fortfarande kvar i tempelsafarit som jag är på nu kanske. Eller så åker jag buss kanske. Men det får ni veta om ni likar, subscriber, så ja. Så ses vi i nästa video. Ha det bra till dess. Tummen upp. Yay.